Vi går väl ut hårt. Ja, vi börjar med den mobbade kraken igen. Ja, stackars han. Ja, och det råkade ju visst Trump säga vid något tillfälle, råkade vi säga han. Det har sårat honom väldigt mycket. Ja, jag tänker på, jag måste bara säga det. Jag jobbade i verkstad tidigare och det hade ju en chef. Han kallade alla för gubbar. Ja. Ja, den där gubben vid den maskinen, den gubben. Han kunde inte hålla reda på vem det var som stod vid maskinen och så där. Alltså, Ja, men gubben vid den C13 eller vad fan den hette maskinen. Ja. Och jag spelar basket. Och då sa han, nu gubbar går vi in och tar dem. Ja. Och den enda gubben där, det var tränaren. Ja. Så nej, det är lite fjompigt. Men man blir lite intresserad när man ser att detta innehåll skapades med hjälp av AI och granskades av redaktionsteamet. Jag tycker redaktionsteamet kan ta och skapa lite bättre inlägg. Ja, de här Future Forecasting Group, de hade tydligen börjat i varje fall och skapat lite innan alltihopa hände. Det hade de också sett. Jag undrar vad det står. History M står det i botten på den där teckningen. Det skulle vara jättespännande att veta vad man skriver. Ja, då måste man vara med där. Nej, säkert, och det är vi ju inte. Vi bara gluttar. Men det är nästan som man vill gå och hänga sig. Ja. De fick alltså åka till skolan, föräldrarna till barnen som har ritat den här teckningen, för de undrar vad de hållit på med. De hade varit på Bahamas och snorklat. Den är bra tycker jag. Ja, den är underbar. Sen har vi familjen Lundins bolag. De har varit ute och hittat diamanter. Ja. Och där man hittar får man behålla, eller? Ja, jag har hört att det ska vara så. Ja. Men det står i alla fall i affärsvärlden att bolaget tillhör Lundinsfären och familjen är största ägare med 25% av aktierna. Det är inte första stora diamant de hittar heller. Nej. De är bra på det där. Men i SVT så du? Där står det inte. Nej. Lundin. Någonstans. Nej. Där är det hemligt. Det står någonting om kanadensiska företaget Lucara Diamond med en svensk familj som delägare. Men mer än så blir det liksom inte. Ja. Och det är ju lite märkligt. Sen hittar man en jättediamant i Sierra Leone i 2017. Vi ska lyssna lite på vad Sierra Leones första dam har att säga. The kind of mineral resources we have in our country is enough to take care of everybody in that country. We should not have a single poor person in Sierra Leone. But unfortunately, we are not given the free will to make decisions on our own mineral resources. There's always Big Brother who decides. And when you fight and say, no, we are not going to do this, they use the system to stop you. It's either they set you up with the opposition and they'll be supporting the opposition against you from the back, or they cause unnecessary chaos in your country so that you are not able to even govern your own people. They will do things to make you not to be functionable. And of course, any country that don't have peace cannot develop. You have to have peace before you talk about development. I'll give you a simple example about Sierra Leone. Every mining company that is in Sierra Leone today is owned by a foreigner. Every mining company. If it's not the Chinese, it's the American, it's the British. Our electricity, Bumuda, is run by the British. And we still don't have light. We're looking for light, electricity. If you don't have electricity, how can you talk about education? How can you talk about health facility? How can you talk about improving the infrastructure of your country? We don't have electricity. Now, do we actually even have proper water? Pipe-borne water, so that our kids will not be sick. We don't have those facilities. Why? With all the minerals we have, there is a cap you put. Before my husband became the president of Sierra Leone was benefiting, they said, what's the word? 0.000.1%. What is that? Basically, a company can take as much as $100 million out of the country in terms of minerals, and then they can just give the country $10,000. Now, what will $10,000 do for our health system? What does $10,000 do for our educational system? And these are the things I believe that are stopping Africa from progressing. We don't have a say. The sense about us celebrating independence, I don't know why we celebrate independence, because we are not free.
That is my own take. I'm not speaking also on behalf of the government of Sierra Leone, nor am I speaking on behalf of His Excellency the President. I am speaking as Fatima, as a citizen of a country who believes that things need to change. Brandmän har bekämpat 44 skogsbränder i Grekland senaste 24 timmarna. Ja, det var ett par dagar sedan. Och Paolo Robertos livlundar hade också blivit lite svedda i kanterna, men de har klarat sig ganska bra ändå. Grekerna borde ta efter portugiserna lite grann. Jaha. Ja, där har de stoppat in en... Där lägger de inte fingrarna emellan. Nej, det gör de inte. Vad står det att det är för närvarande 57 mordbrännare så avtjänar fängelsestraff. Plus 12 andra i förebyggande. Ja. De är lite trötta på klimatförändringarna i Portugal. Men... De sätter klimatförändringarna i fängelse. Det gör de. Det är smart. Ja, och det är de på väg att göra i Quebec i Kanada också. Jaha. Ja. Han gjorde 14 klimatförändringar där. Alltså det är bra. Det bara falla det ena efter det andra. Och vet du vad? Det kommer en reporter här som berättar både det ena och det andra. Och hon är kanadensiska. We betrayed the public. We broke their trust. And we had been riding on a reputation of excellence for years. And now we were quickly shutting down one side of the debate. And how were we doing that? We branded the doctors and the experts the CBC chose that we used in our stories. We branded them as competent and trustworthy. And those who questioned and challenged the narrative were portrayed as dangerous and spreading disinformation. And that was regardless of what their specialty was, what their background was, and what their experience was. And I just also want to sort of give you a window into how this affected me personally. As a veteran journalist, I had solid contacts in the community. I had people calling me with stories. So I was seeing and I was hearing and I was absorbing all their stories of suffering and pain, and they were sharing them with me, and these stories weren't being told. Some of those were from the vaccine injured. Some were from people who had lost their job because of their vaccination status. Those whose families had been blown apart and they'd been ostracized. University students who were depressed over repeated lockdowns and mandates, and parents who were calling me that were agonizing on whether they should vaccinate their child or not. So all these stories were sitting inside of me. They were left with me, and I felt the crushing burden and the weight of their truth not being given a voice. And it affected my well-being because these people trusted me, and I felt I had failed them and I had let them down. It was like I had failed these people as a journalist to give voice to their truth. So I had witnessed in a very short time the collapse of journalism, news gathering, investigative reporting, and the way I saw it is that we were in fact pushing propaganda. And to define propaganda, it's information, ideas, opinions, or images that give one part of an argument, which are broadcast, published, in order to influence a person's opinion. And mental health workers have their own definition of propaganda as manipulative persuasion in the service of an agenda. C'est le chapeau qui est embêtant. Bien. C'est super. Voilà, ça va revenir. Plus d'un coup. Dis donc, c'est exceptionnel ça. C'est vachement bien. Voilà. C'est bien. Vad har vi här för något litet kräk då? Ja, ser vilken liten stropp det är. 2 nya misshandelsfall är han misstänkt för Mette-Maris fine pojk till son. Vet du vad? Han har satsat fel. Han skulle ha varit med i OS så kunde han ha pucklat på brudarna och fått medalj. Och haft vanter på så han inte skulle göra sönder sina fina små händer. Ja. Du vet, han är dum den. Nej men alltså det är så äckligt. Det är så äckligt. Och det här tyckte jag bara var lite konstigt.
en viral gaypingvin som har dött. Jaha. Ja, han och hans partner då, de har varit tillsammans sedan 2018 och de har tagit hand om flera 2 ungar. Och ja, men alltså, jaha, okej. Ni tog hand om 2 ungar och ni var ett par. Var fick de ungarna ifrån, undrade jag för det första. Och för det andra så undrar jag, för jag har för mig att jag har lyssnat på det här, man har sett ett naturprogram. Och pingviner, det är alltid så att det är hanarna som tar hand om äggen, lägger det i sin lilla ficka där nere. Och sen när äggen kläcks så tar de hand om ungarna, för kärringarna, de är ute på havet och fiskar. De är ute och slarvar. Ja, de är ute på havet och fiskar. Så att, ja, men liksom, det är ju inget konstigt, det är ju så pingviner lever, så jag förstod inte grejen, men... Ja, men faktiskt, det är inte bara människohanar som tar hand om barnen. Om du tittar på en hund, det har ju alla någon förhållande till. Alltså, mamman föder valparna, hon föder upp dem så de slutar att dia. Sen när det gäller att fostra och leka med dem, då tar pappan vid. Ja, om de har möjlighet, om de bor så. Nej, inte i Sverige, men alltså i verkligheten, i det normala. Ja, det är ju lika som med vargar också, sånt där, så jag förstår. Nej, det här är så det var bara töntigt, så jag var tvungen med, för det var töntigt. Nu ska vi flytta till Ryssland. Ja, nu säger de, du förstår det, att det är en amerikansk familj som har sökt asyl på grund av bristfälliga värderingar. Nej. Jag känner ingen som bor i Ryssland, men jag känner till. Ja, och det var definitivt fler än en familj. Ja, vi följer ju en kanadensisk familj som tog med sig alla sina barn och sålde rubbet i Nordamerika, flyttade till Ryssland. Och sen finns det diverse personer som har flytt på grund av politiska skäl. Ja, blir man tafsad på av Biden och säger ifrån, då måste man ju fly. Ja. Nej, men alltså, vore jag yngre och kände att jag ville lära mig ryska, man måste inte kunna ryska för att göra det här. Men... Nej, men samtidigt, man vill kanske förstå språket, annars är det banne mig ett alternativ. Ja. Det måste jag ju säga att jag tycker. Guarantee a prison cell. We will make sure that those people who need to be in prison will be in prison, not necessarily in the area where they live. They may be 200-300 miles away from home, but we will guarantee people a prison cell. The numbers are so tight there. How can you make that guarantee? They are tight, and that's why we've initiated Operation Early Dawn. So basically, the easiest way to describe it is 1 in, 1 out. So as people get released, we can then pick up people from police cells and take them to court, and we will triage that 3 times a day. We will guarantee. Ja du. De har verkligen prioriteringar i England. De vet vad som är viktigt och inte. Ja, absolut. Slänger ut de där som sitter inne för diverse olika brott, och så stoppar vi in någon som har skrivit något dumt på X. Jag skriver dumt på X kan man ju inte hålla på att göra. Mörda och så är inte så noga. Det är inte så noga. Gode tid. Eller köra bil. Ja, det är inte bra heller. Det kan man inte göra. Men hon skulle väl inte hamna i fängelse i varje fall. Men du kan få böta då. Men vad hade hon gjort för fel? Kört bil när det var varmt. Eller om det var just hon. Nej. Om det var just hon, det vet jag inte. Men de varnar för det. När det är sån där hetta våg. Det är inte lätt att vara fet i hetta. Ja du. Det gäller att ta det säkra för det osäkra. Här arresterar vi både det ena och det andra. Gisses. Ja. Men sen har vi ju lite annat. Ja, båtolycka. Jättekonstigt. Englands Bill Gates kallar de den här. Ja. Så han är väl lite småfattig. Ja, lite smått sådär. Han och hans dotter då som är med i den här båtolyckan. Men det märkligaste av allt är det att han var ju bara åtalad för något skattebrott eller någonting åt det där hållet. Och hans medåtalade. Ja. Blev påkörd av en bil bara typ ett dygn tidigare. Och dödde ihjäl. Och dödde ihjäl, ja. Nej. Jo. Vad tokigt. Ja, vad tokigt det kan bli. Och det var lite annat folk med på den där båten också. Advokat. Jag har svårt för de där orden, vilka som är vilka. En advokat som var bland annat var med och utredde 9/11 var också med på båten. Vad lägligt. Ja. Och sen så var det en sån här som satt i styrelsen på Morgan Stanley-banken var också med. Och de har nu hittat de där kropparna i varje fall. Det tror jag inte. Ja, de säger det i varje fall. Det tror jag. Det tror du.
Nej, jag tror det här är ett jättebra sätt att stuva undan lite kommande vittnen. Så kan det också vara. Du vet, då kan de plocka dem, de får leva, för de plockar dem ju, Deep State plockar dem ju om de kan. Så jag tror att det är ett väldigt bra sätt att plocka undan vittnen. Så där var det i varje fall en sån här en liten tornado där. Ja, jag tycker jag känner igen utseendet på den ganska bra. Från ett patent. Oj. Ja, ganska lika är det. Quelle surprise! Ja. Och sen så var det så konstigt igen. Från han Into Thin Air. Ja. Det fanns ingen väderdata. Det var precis som han i Iran. När han dog. När han flög ihjäl sig. Ja. Från det datum, den 17 finns det väderdata och sen så hoppar det över 18 till den 19. Men vad tokigt! Hur kan det bli så? Du vet vad, det kan man undra. Ja, visst kan man. Ja. Kan man också undra. Brittiska kungafamiljen, de drar sig tillbaka nu. Stackars fattiga krakar som var tvungna att dra sig tillbaka dit. Ja, till ett slottet Balmoral. För de måste ha lite lugn och ro. De har haft ett lite jobbigt. Och det är ju så att Charles, han mår ju lite dåligt. Gör han det fortfarande? Ja, han har inte dött ihjäl. Ja, nej, han har inte dött ihjäl. Men du planerar om att han ska göra det tydligen. Jaha. Och då passade det på att brinna då. På drottning Elisabeths plats. Palats. Det heter Somerset House. Jaha. Och de har räddat det där nu. Är de i alla fall. Stenhus brukar väl inte brinna så väldigt lätt? Nej, jag vet inte riktigt. De klarade väl en del av det. Ja. Extremt kvinnohat kan komma att klassas som terrorism. Ja. Va? Ja, det har de kommit på nu. Att de ska döma folk som tycker illa om kvinnor. Men du, var går gränsen för hat och extremt hat? Jag vet inte riktigt. Och var går gränsen jag tycker illa om och jag hatar? Jag vet inte riktigt. Men det jag funderar på, det är om det inte är så att det inte är vanliga kvinnor som ska skyddas, utan att det finns andra kvinnor som ska skyddas. Eller så kallade kvinnor som ska skyddas. Ja. Jag tror att det är lagen därför. Ja, det är klart det är. Ja. Jag vet inte om jag tycker illa om eller om jag hatar. Nej. Jag tycker synd om, definitivt. Ja. Det vet jag. Ja, inte bara i Sverige som vi har sådana där som har hand om Pride och sånt där som blir dömda för barnsexbrott. Alltså, våran gamla kennelklubbschef är ju någonting högt inom Pride. Alltså. Nu vart jag nyfiken. Det var ju någon här, RFSU eller... Ja, just det. RFSL var det. Ja. Så i Irland har de också sånt. Ja, såklart. Why not? By mid-September. Då ska NATO ha tagit ett beslut, säger han. Ja, nu får ni skärpa er, säger Ryssland. Antingen så går ni all in eller också lägger ni ner det här. Stanislav Krapivnik. Vilka ord, vilka namn. Jag kan inte flytta dit, jag kan inte uttala vad de heter. Han är för detta arméofficer i alla fall. Ja, för en US. För detta amerikansk. Nej men gud, det stod det ju. Ja. Men heter man så när man bor i US? Då kan jag ju flytta till USA men då. han är nog ryss. Men han kanske har jobbat för USA. Nej, men jag vet inte. Men det ligger väl lite bakom det. Och det är väl inte fel. Nej. Tro vad som händer annars. Ja. Tyskland vill inte vara med längre i varje fall. Nej, de slutar att finansiera militära hjälpen till Ukraina nu. Ja, men det tycker jag bara är bra. Ja, de har väl slutat så det blir någon jävla ordning på saker och ting. This is a Fox News alert. All new this morning, House Republicans finding President Biden and his family received more than $27 million from foreign individuals and entities since 2014. Lawmakers call it an impeachable conduct. Brooke Singman is in Chicago with this story. Det där läser vi inte på löpet på dagens svenska tidningar. Nej, det är dåligt med det. Inte gårdagens heller. Och googlar man då får man upp att Hunter Biden och så vidare. Ja, mycket Hunter Biden får man på söka på Biden och åtal och sådana här saker. saker. Även om man skriver Joe. Ja, så man ändå Hunter. Ja. Ja, här är i varje fall rapporten då. Åtalsrapporten. Spännande. Ska vi höra vad Trump sa om det hela också? To call Biden a criminal. Why is that? He is a criminal. He's a criminal. He got caught, read his laptop, and you know who's a criminal? You're a criminal for not reporting it. You are a criminal for not reporting it. Let me tell you something.
Joe Biden is a criminal, and he's been a criminal for a long time. And you're a criminal in the media for not reporting it. Good luck, everybody. Have a good time. Är vi på Disney då igen? Ja, det är vi. Har du tänkt på det? Du hade tänkt på det? Att Ja. Disneyfigurer ofta har vita handskar på sig. Rumpan var det en sak, men vantar de på sig. Vantar har de på sig, men varför har de vantar på sig? Disney, Disney vet du. Walt Disney. Han var ju frimurare. Och det här är ju en frimurargrej. Vita handskar. Alltså det var väldigt lätt att hitta och googla fram en bild med frimurare med vita handskar. Det är liksom deras grej. Jaha. Ja. Och om du går in på Svenska Frimurarordens hemshop så kan du få köpa dig ett par vita handskar. I skinn för 300 spänn. Ja, absolut. Men du vet vilket fynd. Ja. Och det jag kommer att tänka på då, det är en person som faktiskt är... Som varit brännskadad på ena handen. Det kan man bli också. Eller också kan det vara så att man är väldigt känd för att ofta ha en vit handske på sig. Det var en ganska dålig bild det här, men det var det jag hittade i hastigheten. Ja, men han hade ju bränt handen. Så hette det ju. Ja, det sa jag. Jag tror inte det. Jag tror att det finns... Tror du inte på det heller? Nej, jag tror inte på det heller. Jag tror att det är en symbolik. Ja, det tror jag med. Han har brutit. Ja, han levde ju inte så länge till sen. Nej. Och han hade lite problem med stämningar och grejer. Ja. Så intressant, det stämmer säkert. Ja. Verkligen. Ja, det är signaler överallt och hit och dit. Och så kommer vi till våran fina blivande president. Eller våran är det väl inte? Nej, tack gode gud. Men någons kanske, eventuellt om de har otur. Ja, eller om de är bra på att fiffla med maskineriet. Ja. Hon säger i varje fall det att hon lovar jättemycket Ukraina-stöd. Och det blir mycket konsekvenser om det skulle vara så att Trump vinner. För han är väldigt oseriös. Alltså. Ja. Han anklagar Trump för att mysa med diktatorer som Kim Jong-un. Till exempel. Det är att ha bra relationer med andra länder. Det är att mysa med, alltså, enligt henne. Aha. Ja, kort sagt så säger han att de är ifrån vettet. Och då känner jag att vem är det som är ifrån vettet egentligen? Ja, den frågan behöver du ju inte ställa i mitt sällskap. Nej. Det behöver du inte. För det viktigaste de kan komma på att hålla på med, det är aborter. Fria sådana. Fram till barnet är 24 månader. Ja, ungefär. Så de passar ju på då att ha en liten sån där buss utanför DNC-konventet. Där man kunde gå in och få sig en liten abort så där för nöjets skull. Ja. Gentlemen, we are witnessing in real time a Planned Parenthood bus at the DNC in Chicago providing abortions to a predominantly black community. As you can see, black women getting on and off of this bus during this small clip. And this is from the party that says Black Lives Matter. Well, apparently Black Lives Matter until a black woman gets pregnant. Again, like I said, none of these at the border. Human sacrifice at the DNC. Man kan få presenter när man är klar också. Ja, men det är bra. Ja. Vad var det man skulle få för någonting? Ja, utanför skåpbilen fanns en tacobil. Där fick man kanske köpa sig en taco. Ja. Men sen så fanns det en monter som Chicago Abort Fund drev. Och de erbjöd patienterna en goodiepåse med ansiktsmasker, gud bevare mig, godis, smärtstillande och affirmationskort. What? Vilken blandning! Jag vet ju det i våran husbil. När jag smyger upp och går på toa på natten så skakar det i hela bilen. Ja. Vad tror du det gör det? Ja, då skulle man inte vilja ligga där med härligheten i vädret och bli vaskitomerad eller vad det heter. Nej, precis. Nej, det kan nog vara spännande. Jag tror det är hittepå. Här kommer mer som jag tror det är hittepå. Ja, det sägs eller också räkta, jag vet inte. Det sägs i varje fall att de färgade hela floden röd. För abort. Ja, för att hedra aborter. Gode tid. Eller också kan man ju alltid klä ut sig till... Är det samma gäng som dansar sjuksköterskedansen? Ja, det kan man fråga sig. Klä ut sig till ett abortpiller. Ja du, det finns mycket i våra herresager. Det vet jag absolut inte förstår överhuvudtaget. Det är varför de nödvändigtvis måste ha så mycket aborter. Varför finns det... Kan de inte använda preventivmedel? Kondom, har de hört talas om det någon gång?
Det är precis som att vi tar en abort istället. Vi behöver inte använda någonting annat. Vi tar en abort. Nej, det är så konstigt. Ja. De har ju tråkat till. Och jag tycker det är självklart att man ska få göra en abort. Men jag tycker inte att man ska ha det som en standardlösning varannan vecka liksom. Nej, men det är precis så de tycker. Ja. Det finns ju någon som skryter om att de har gjort hur många som helst. Ja. Nej. Ja. Då kan det vara bra att slinta lite så att en och annan äggledare går när man ändå aborterar. Ja. En liten gammal Simpson-grej här. Vi hatar livet och oss själva. Vi kan inte regera. Det är från demokratiska nationella konventet, säger de. Ja, typ så ungefär. Ja. This is a live shot of President Joe Biden inside the convention hall. Where he will give remarks. We had that live to get a sense of the room, to look at the crowd as she will be seeing it in a much fuller capacity tonight. Now, the order of the program as she does her testing. To walk up to the lectern as well. And I will say, Aaron, what we've been hearing from the White House is that he's been fine-tuning this speech all weekend. Obviously, he had a pretty good idea of what it was going to look like a month ago. Now that speech has changed. End this war. Those protesters out in the street, they have a point. A lot of innocent people are being killed on both sides. Ja, de säger ju först att Biden hade tränat på talet och det hade gått jättebra. Ja. Men sen när vi skulle hålla talet, då frilirade han lite. Jo, han gjorde det. Han sa att han ville få slut på kriget för att det är massa människor som dör på bägge sidorna. Nej, fy. Ja, det stod inte. Det kan jag inte säga. Är det därför det står en flyttbil utanför Vita huset nu? Tror vilken Biden det var förresten? Ja, vi tittar på filmen här som kommer, så det är den långa Biden. Jag vill bara säga om den där flyttbilen. Det är inte bara en flyttbil. Nej. Du får köra den själv. Du hyr bilen och så får du flytta själv. Och då är det illa. Men vi tittar på långa Biden. Y'all can do better than that. Mike Damani! 150,000 people are dead! You are funding a genocide! The Harris-Biden administration keeps funding money to Israel! Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Men du, är det inte lite tomt på de där läktarna? Jag tycker det. Som man tittar på de bortre läktarna, det ser inte en enda människa heller. Nej, det är ju görtunt. Ja. Man kan ju undra. Ja, speciellt när de bussade in folk innan som skulle komma dit. Ja. Undrar vad de fick betalt dem också. Ja, och du vet så jämnt det är mellan Trump och Kamala. Ja. Ska vi lyssna på vad de har att säga på gatan? Ja. They kicked us out of Permani Brothers. They said it's a problem. You are terrible people. Tell us again what happened at Permani Brothers? They kicked us out of Permani Brothers so that they could get the paid actors inside. Ridiculous. It was all the paid actors. Look at all these people. My God. Holy hell. All these actors in these vans. I know. They can't even afford it. Ja, vad säger man? Och vill du jobba för Harris? Nej, för fan. Jo, då kan du välja vad du vill vara. Jaha. Du kanske kan vilja vara en huhu. Smal och solbränd tänkte jag mer. Vadå huhu? Nej, huhu, det står här. Eller en hir. Fä. Man vill skicka in sin CV till Kamala Harris. Ja, men du vet, det är ju tokigt. Jag känner så här, jag hade kryssat nej där jag också. Och det operas är det. Ja. Ja, när Trump gick till valet då 2015-16. Då ville hon vara med där. Hon ville vara hans vice. Number two, ja.
Men det vill hon inte längre. Nej, för nu har hon rekommenderat Kamala Harris. Ja men du, stadig brud. Ja det är det, absolut. Äckelpotta den då. Ja, så här från det ena till det andra. Nu har det kommit en ny sån där monolit igen. De ploppar upp. Ja, de ploppar upp lite här och var. Och jag är ju väldigt nyfiken. Jag tycker som jag sa, det tycker jag orättvist. Det har varit över 250 stycken runt om i världen. Ingen i Karlskoga. Nej. Det är dåligt. Jävligt dåligt. Ja, sen har vi Matthew Perry. Det verkar som att det blir en liten serie på det. Det är ett märkligt sammanträffande som förenar Matthew Perry och Simpsons. Enda gången hans röst var med så frågar Lisa om självmord och Marge rättar henne och säger självmord. Det här avsnittet är ett Halloween-avsnitt och det heter Treehouse of Horror 12 från 2001. Och Perry dog ju också då under Halloween-helgen. Dessutom så refererar samma avsnitt till självmord igen när Marge påminner Homer om att Bart begick självmord genom att drunkna i hans flingor. Jag är dålig på Simpson, men jag tror jag vet vem som är vem utav de här faktiskt. Oh, let's try Matthew Perry. Yeah, could I be any more of a house? Who else we got? Hey, Cha-Cha, I got more features than a NASA relief map of Turkmenistan. Isn't that the voice that caused all those suicides? Murder-suicides. Ja, Simpsons. Det är märkligt. Visst är det märkligt alltså. Jättekonstigt. Jag har en annan lite, men jag vet inte om jag får plats med den idag, men den är så konstig så det är inte sant. Ja, men många gånger så har de med såna här små fjantgrejer som man inte förstår. Ja, men det är ju inte väsentligt överhuvudtaget. Det är budskap. Ja, det är jättekonstigt. Det är Q-poster för serietidningsläsare, eller på att säga. Ja. Du, i San Francisco var det inte skoj. Alla självstyrande bilarna har åkt runt och försökt att parkera och tuta på varandra en hel natt. Ja, jag undrar ju väldigt mycket när det gäller självkörande bilar. Om man har en sån, kan man vara på lyset då när man är ute och kör? Ja, så måste det ju vara. För då kör man ju inte själv. Nej, det kan ju inte vara rattfylla i varje fall. Det kan det knappast inte vara. Baksätesfylla finns ju inte. Nej. En sån vi ska ha. Iran bakom cyberattack mot Trump. Ja, det stod ju då på mainstream media, så då vet vi att så är det inte. Nej, precis. Men det var tydligen en annan som försökte på honom, och det var i morse. Att det står faktiskt 22 augusti. Ja, det var väl igår i USA. Någon ny som har försökt att ta livet av honom tydligen. Jaha. Som är jagad nu då. Will Potter. Jaha, där ser man. Ja, det pågår nog hela tiden och jag tror att den som hittar Trump, den har nog gått in någonstans, för jag tror inte att han är ute bland folk. Ja, i varje fall ikväll så ska Robert Kennedy prata till nationen. Det sägs ju nu att han ska hoppa av. Ja, eller slå sig samman med. Ja, hoppa av sitt eget och slå sig samman med Trump istället. Och Trump säger att han är välkommen, han är en mycket klok och bra man. Ja, men det verkar han väl vara. Ja, lite taskig röst bara. Ja, han är mycket bättre än många andra, kan man åtminstone säga. Ja, men han är väl bättre än det stora flertalet, gissar jag. Ja, han har ju varit lite extrem när det gäller klimat och sådana här saker. Ja, jag har nog inte lyssnat så mycket på honom. Men han tycker inte om vacciner och då tycker jag om honom. Ja, då är han bra. I alla fall där. Ja. Jaha. Här är det någon som håller på att dela ut sån där green card till folk, alltså till såna illegala invandrare. Jättenöjd där, som hade fixat så att det var någon som hade fått ett sånt. Som betyder då att de ska kunna rösta. Jaha. Ja. De pysslar. De pysslar både här och där. Do it yourself. Trump säger att de illegala har inte rätt att rösta. Men fast det ska ju inte behöva sägas. Nej, det ska inte behöva sägas. Och sen så sägs det nu, det visas bilder på att de sätter upp såna här plankstaket runt Vita huset. Och då har vi försökt, både du och jag. Ja, det går inte att se på den här kameran. Nej, eller på någon kamera. Vita husets webbkamera. Ja. Det är liksom, sändningen är slut. Så vi vet inte vad som är sant eller inte i det avseendet. Nej, så där gjorde de ju runt Fed också. Spännande. Ja.
Harley Davidson skippar mångfald. Och det är inom fnuttar efter kritikersholm, tror jag det skulle stå. De vill inte vara bok längre. Nej, vad konstigt. Deras kunder var inte så bokiga av sig. Nej. Och hade de trott det? Ja, vad fan trodde de på riktigt? Ja, och Disney går det inte heller så bra, för de hade gjort en sån här riktigt woke Star Wars-serie. Ja, det var väl ingen som ville se den? Nej, de la ner efter en säsong. Vet du vad jag tänker? Vi kvinnor, vi skulle styra och ställa. Nu tänker jag inte Kamala, för han är en man. För vi har banne mig mer innanför pannbönen många gånger än vad karlarna har. Vad tillverkar Degerfors järnverk? Men vet du vad? Nej. Där tillverkar de inte armeringsjärn. Nej, men har du hört något så jävla korkat? För jag tänkte fråga om du visste. Jag tänkte vi kan liksom spela upp som att vi inte har pratat något innan, så gör lite lattjo. Men det skiter vi. Vad tillverkar Degerfors järnverk? Så skrev jag frågan till Google. Och då svarar den då att de tillverkar inte armeringsjärn. Det är bra. Det tycker jag är jättebra. Då vet vi. Men plåtar till kemtankar eller plåtar till kärnkraftsindustrin skrev de 18 januari 2015. Det är det som är lite konstigt. Vi ska inte ha någon kärnkraft. Nej. Och när man liksom googlar och går längre ner på sidan, det kommer egentligen ingen information. Sen hittade jag den här. Då var det en jätteorder till Degerfors och den var ifrån 2001, uppdaterad 15. Och då var det en jätteorder till Degerfors och då var det rostfri stång och varmvalsad rostfri grovplåt. Och då undrar jag, vad kommer det sig att den här mannen som jobbar på järnverket fick göra den här intervjun? Hur kommer det sig att det här har hamnat i hans mopedhjälm? Farliga och frätande syror läckte i slutet av juni ut via ventilationen från Outokumpus järnverk i Degerfors och ut över en allmän väg. Asmo Lepenen upptäckte utsläppet när han åkte hem från jobbet på sin moped. Jag hade visiren öppen och kände ju, det spelade till i ögonen och läpparna, att det här var inte vanlig vattendusch. Det var via den här fläkten som hörs i bakgrunden som de hälsofarliga och frätande ämnena salpetersyra och fluorvätesyra spreds från järnverkets anläggning och ut över den här vägen som Asmo körde på. Fluorvätesyra är starkt frätande och kan orsaka livshotande skador, så efter att Asmo larmat så uppmanades han att uppsöka akuten. De tog ju blodproverna och de spolade ögonen. I efterhand så har jag ju haft trötthet och tyngd i ögonen. Om det har något med syran att göra, det vet jag inte. Syrorna används på järnverket för att göra rent rostfritt stål. Utsläppet orsakades av att en kran glömts på så att ett kar överfylldes och den utspädda syran söks upp i ventilationssystemet och ut genom en skorsten. Enligt Paul Åström som är platschef på Outokumpu var det den mänskliga faktorn som var orsaken till utsläppet. I och med att vi ser väldigt allvarligt på det inträffade så har vi gjort förbättrande åtgärder då, både vad gäller rutiner och även nu med ett överfyllnadsskydd. Vad tänker du kring att allmänheten har kunnat bli drabbad på det här sättet? Det är naturligtvis väldigt, väldigt olyckligt. Händelsen utreds nu av åklagare som ett misstänkt miljöbrott. Samtidigt vet företaget inte säkert hur stora mängder syra som hann läcka ut. Men det ska handla om under 200 kilo. Samtidigt tycker Asmo Lepenen att det var tur att han upptäckte utsläppet. Hade haft visiren stängd, då hade ju aldrig reagerat på det. Och då hade många andra kunnat passera området utan att veta vad det är för någonting. Andreas Eriksson, P4 Örebro.
Jag menar, gör man plåt, vad ska man ha de där grejerna till då? Jag kan inte sånt där. Nej, jag kan inte heller sånt där. När jag jobbade verkstad fick vi färdiga produkter och Ni slapp gasen. Ja, vi slapp gasen. Ja. Det var bara kylvätskorna. Man använder fluorvätesyra till att rena aluminium och uran. Etsa glas. Ja, alltså nej, det känns som att det där gör de väl någonting annat med, förstår jag. Hälsoriskerna däremot då. Frätande kan orsaka allvarlig skada vid förtäring, kontakt med ögon eller hud. Orsaka lungödem och massa saker. Sen kan den leda till allvarlig rubbning av saltbalansen i kroppen. Framförallt genom bindning till kalcium och magnesium, eller kristallbildning inuti kroppen då de pratar om. Salpetersyran är inte mer hälsosam. Den är viktig för tillverkningen av handelsgödsel. Bomber! Och för tillverkning av sprängämnen. Ja, jag säger bomber och granater. Ja, och sen används den också som etslösning. Så jag ser liksom inte vad fan har de sån här skit för, ursäkta. Inget larm gick ut. Nej. Och tittar man på den här kartan så ser man att järnverket ligger där som den här A som är röd ligger. Och vindriktningen var ungefär som pilen visar. Och tittar man så är det ju villa eller bebyggelse, boendeområden runt om. Turligt nog inte exakt åt det hållet som det gick. Men inget larm, ingenting till närboende, ingenting. Och när man läser på räddningstjänstens sida så står det utsläpp farligt ämne, det är en rubrik. Och sen så står det att 26 juni så har de kontrollerat med kemdykare och sanerat körbanan. Företaget på plats och tar hand om övrig sanering. Står ingenting om vad det är. Ingenting. Normalt så står det mopedbil som läcker drivmedel. Då vet man vad det är. Eller servovätska som läckt. Vi lägger på Absol och sopar upp det värsta. Då vet man vad det är. Men här var det hemligt. Inte ett ord. Det var väl allvarligt, då var det hemligt. Ja, precis. Och är det så att man googlar på det här så hittar man egentligen bara precis det här ni ser på bilden nu. Åklagare utreder nu misstänkta miljöbrott på Otto Campus järnverk i Degerfors. Och i slutet av juni läckte fluorvätesyra och salpetersyra ut via ventilationen. Spreds över närliggande väg. Och sen är det som han berättar då. Och jag vet inte, men någonstans så tycker jag att det är jävligt dåligt. Och man ser ju hur påverkad naturen är. Den är grön och fin före och efter där som stråket med de här gaserna har gått. Men ni ser ju, vi närmar oss ett brunt område. Så natur och djur har fått tag ett stort stycke stryk här. Det är liksom inte lite. Inte roligt för pippifåglarna där inte. Nej. Och det här var ju slut på juni så alltså var det ju mycket småbarn i skogen. Jag tänker djurbarn. Och det är ju rätt vidrigt. Visst är det. En olycka, ja det är ju en olycka, men de kan ju ha gått ut lite bättre med information också. Ja, verkligen. Och framförallt, det var någon som inte hade slängt av en kran. Det ska inte finnas möjlighet till att sånt ska glömmas. Ynkligt. Han kanske hade en sån självkörande bil. Så han kunde ta sig en hut på jobbet. Det vet man inte. Nej, det vet man inte. UFO caught on tape. Ja, minsann. Förra helgen hände det. Ja, men jag vill bara säga UFO, det är ju faktiskt bara ett oidentifierat flygande föremål. Ja. Att vi har det i bakhuvudet. Det kan vara precis vad som helst. Kan vara precis vad som. Ja. Future Forecasting Group. De hade en liten sån här forecasting, en liten syn där. Ja. Ja, ett litet grejsen var just där som flög omkring. Vi får höra vad han säger här. I see this disc and I could see the oval shape of it and I could see the flashing lights, red and blue and maybe a little orange, but mostly red and blue. And it was at night in a dark enough sky that the lights were bright and I could tell that there were houses beneath it. So we published that and I saw that quite clearly, full color. I said, that's going to happen, that's going to make news. That will be like Twitter will be lit up and it'll be widely seen. Bro, what the fuck? What
What? Why isn't my phone focusing? What is happening right now? Where is it going? It's landing. That. It is weird, man. What the hell is it? I mean, the one over there looks like it's moving like... It's not burning up. No. So... Ja, minsann, vad ska man tro? Ja, du. Ja, från Kalifornien var det där, ja. Och det är ögonvittnen som har sett konstiga saker där, och det är konstigt att det stämmer så väldigt bra med deras förutspåelse. Sen vad det är, det vet vi ju inte. Nej. Det är oidentifierat. Den som kommer efter här nu, det är en tjej som heter Carol Rosin som var assistent till Werner von Braun. En nasse-tysk som var med i Paperclips-operationen. Ja. Och det är lite intressant att hon har att berätta. Absolut. Och det här är inget nytt. Hon fyller alltså 80 år. Ja. Så det här är, vad tror vi, 80-tal? 80-tal gissar jag på att det är ifrån. Han dog väl 70 någonting. 77 och 78 någonting, ja. The strategy that Werner von Braun taught me was that first the Russians are going to be considered to be the enemy. In fact, when I met him in 74, they were the enemy, the identified enemy. We were told that they had killer satellites. We were told that they were coming to get us and control us, the dirty commies, that whole story. First, the Russians were the enemy against whom we're going to build space-based weapons. Then terrorists would be identified, and that was soon to follow. We heard a lot about terrorism. Then we were going to identify third world country crazies. We now call them nations of concern. But he said that would be the third enemy against whom we would be needing to build space-based weapons. And the next enemy was asteroids. Now, at this point, he kind of chuckled the first time he said it. Asteroids, against asteroids, we're going to build space-based weapons. So it was funny then. And the funniest one of all was against what he called aliens, extraterrestrials. That would be the final card. And over and over and over, during the 4 years that I knew him and was giving his speeches for him, he would bring up that last card. And remember, Carol, the last card is the alien card. We're going to have to build space-based weapons against aliens. And all of it, he said, is a lie. He didn't mention a timeline, but he said that it was going to be speeding up faster than anybody could possibly imagine. That the effort to put weapons in space was not only based on a lie, but would accelerate past the point of people even understanding it until it was already up there and too late. Ja, vad ska man säga? Ja, det är intressant det där. Jätteintressant. Ja. Lite äckligt, eller väldigt äckligt om det är sant. Och det verkar det väl vara. Ja, han pratar alltså om det sista kortet som ska spelas. Och det är alltså det extraterrestriella fienden. Ja, att man ska bygga vapen för att ta ner den fienden. Ja, och de bygger ju rymdvapen. Ja, han har gjort länge. Ja. Och det är bluff, ja, enligt henne. Ja, dokumentär hävdar paranormalt bibliotek i palatset när kung Charles söker ufo-sanning. Ja, det är tydligen en dokumentär som de håller på att göra nu. Ja, men han är ju ett ufo hela karln för fan. Ja, absolut. Så det kan inte vara ett större problem. Och vet du vad jag såg i lördags? Nej, söndags. Och det var både jag och Ronny. Vi satt i badtunnan. Nej, det var i lördags. Vi satt i badtunnan. Och så ser vi hur det kommer ifrån upp i öst och ner i väst. Då kommer det från väst. Som en silvercylinder på ganska hög höjd. I fel hastighet. Inga vingar, ingenting. Och liksom gled över himlen och så in i ett moln och så var den borta. Och vi hann och se den bägge två. Han ju inte ta något kort, det är klart. Nej. Så ja, konstiga saker som flyger. Ja. Det finns. Vi ska kolla på en liten extra film här. Om någon som skickar laserpekaren på något som ser i himlen. Ja. Oh!
Polio i Gaza. Det är väldigt lämpligt när de hittar det första fallet. Ja, efter att de har skickat dit en massa sprutor. Jajamensan, först hade de hittat i avloppsvattnet, men nu är det ju tydligen ett offer också, eller en som har insjuknat i det här. Men det är ju bra, för de har ju redan fått en massa poliovaccin. Jag var ironisk när jag sa bra. Och det är ju Bill Gates då som är farten. Han är ju så vänlig. Och tillsammans med Tedros då förstås. Så. Som är så omtänksam. Ja, de är jätteomtänksamma bägge två. Lika omtänksamma som Bill Gates var i Afrika. När han lanserade sitt orala poliovaccin. Och 5 månader efter att ha gjort det så blev det en polioutbrott där. Hade de inte använt testgruppen hemma utan de använde testgruppen Afrika? Absolut. Det kan man säga rakt ut. Så var det. Det var inget snack om den saken. Så vi får väl se vad som händer i Gaza nu när det gäller det här. Jag tycker det här är ju liksom, det här är ju en självklarhet. Mpox måste tas på samma allvar som klimatet. Det vill säga ja, det är ett skämt. Ja, men det är klart att han tar det på allvar. För honom kanske det är jätteallvarligt. Jo, men jag tror att han är avslöjad sedan länge så att... Nu kommer jag inte ens ihåg vad han heter. Nej, alltså... Forsberg? Nej, jag kommer inte ihåg vad han heter. Jag vill inte veta. Nej. Okay. Forsmed. Ja. Och så har vi en professor då som inte... Han kan inte utesluta att monkeypox kan bli luftburet. Kan du utesluta att jag ska bli Nobelpristagare? Nej, det kan jag inte utesluta. Nej. Ja, det är klart. Ja. Och så kan man ha ett utan att veta det också. Ja, så jag tror jag har det. Ja, det har jag, men titta, jag har en prick där. Nej, då har du det inte. Nej. Du ska inte ha några symptom. Nej, okej. Tänkte inte på det. Homer Hart, han har suttit där i soffan och tittat på tv med en apa. Ja. Och det här bilden är nog ganska gammal, tror jag. Ja, herre min skapare. Det är så töntigt. Men det här blir jag förbannad på. Ja. De testar monkeypox-vaccinet på barn nu. Vad är det för föräldrar som tillåter det? Ja, men jag vet inte. Jag kan inte svara på det. Alltså, det jobb vi har, det är ju att ta vara på våra barn så mycket vi kan. Ja. Och den där bilden ligger det nog förfärligt mycket sanning i. Ta bort K-et i monkey. Moneypox. Så är det nog. Hot föreligger eller ej bestämmer WHO, som till övervägande del sponsras av vaccinindustrin. Tedros Ghebreyesus själv, ni vet han som blev anmäld till tribunal i Haag för folkmord. Det finns inget skäl till att WHOs rekommendationer ska vara legalt bindande. Och vi vet nu dessutom vad det var som drev den här pandemin. Det var PCR-testerna och ingenting annat. The situation constitutes a public health emergency of international concern. The detection and rapid spread of a new clade of Mpox in eastern DRC, in addition to other outbreaks of other clades of Mpox, it's clear that a coordinated international response is essential to stop these outbreaks and save lives. Och sen säger National Institute of Health, alltså Folkhälsomyndigheten i USA, att autoimmuna utslag på skinn, alltså sjukdomar, triggas av covid-19-vaccinationer, säger en australiensisk studie. Och nu är det väl lite halvvärmländskt översatt där, men i stora drag i alla fall. Och då undrar jag, vad håller de på med? Ja, det kan man undra. Hela dagen kan man undra det. Är det där de kallar för monkeypoxen? Ja, det kan man undra. Och så har vi kommit fram till nu i varje fall att det är med 3 olika typer av batchar på C-sprutan som de kom fram till i Danmark. Det har vi ju även i Sverige, har de ju forskat fram nu, att vi har också haft 3 olika typer. Tänk, det här har vi vetat sedan 2021. Ja, det har vi. Men vi kan ta en gång till. Nej, det är bara att de ligger så långt efter de här som vi betalar för att få nyheterna ifrån. Det finns harmlösa och allvarliga och mycket allvarliga resultat. Är det bästa jag uttrycker mig då. Sen har vi något nytt, så då. Ja. Blåtunga kan man få också, beroende på hur vinden ligger på. Om man är idisslare eller ej. Ja,
också en fråga. Men så det kommer med vinden? Det kommer med vinden förmodligen. Det dröjer inte för de säger att det kommer ifrån Ryssland. Ja. Ja. Ja, från blåtunga till blåblod då. Första dagen i skolbänken för kronprinsessan Victoria. Men oj då. Nu ska hon bli militär, förstår du. Ja. Så när hon eller vad 17 hon ska bli, va? Eller något officersutbildning i alla fall. Någonting fint är det väl i varje fall. Krigsvetenskap ska hon läsa nu, så hon lär sig taktik och så här. Bra. Då vet jättebra. Vi får väl hoppas att hon inte hamnar på Såtenäs. För där är det är lite obussigt läge där. Okej. Ja. En civilanställd som arbetar på flygflottiljen utanför Lidköping, han är anmäld till disciplinstraffsgrejs då för alla möjliga former av fusk i samband med resor. Okay. Han har väl inte flugit till jobbet, men han tog en bil och åkte på fjällsemester med familj. Okej. Ja. Bor han i Sundsvall eller? Lidköping. Sundsvall har de på sådär. Så att... Ja, det kanske inte är så unikt. Nej. Och de har dessutom fått nya partyregler. De får bara dricka öl och cider, för det har varit flera sexbrott och alkoholen har pekats ut som en bidragande orsak. Och inför sommarfesten så är det nya festregler som gäller. Ja, om de kör då så är det ju bäst att de har en självgående stridsvagn. Ja, självkörande. Ja, den tutar lite, men de kan vara fulla. Ja. För är det så att de har varit och handlat vid fel tillfälle och den alkoholfria ölen var starköl, då är de lurade. Då kan det bli lurigt. Ja, Sydafrikas Gripenplan i dåligt skick kan inte längre flyga. Jättebra. Vad tror du, kan de inte ha sålt dem där till Ukraina istället? För att eftersom Ukraina då, det som går till Ukraina, det bombar ju ryssen ändå. Ja. Så då kan de väl lika gärna köra dit de som inte fungerar. Det har du rätt i. För de kommer ju ändå aldrig komma upp i luften. Men om vi tipsar Wallenberg och grabbarna om det här så kanske vi kan få oss en slant, du och jag också. Kanske det. Ja, från det ena till det andra. Nu var de förstår att komma på viktiga saker här, S-politikerna. Ja, nu ska de förbjuda brudöverlämning i kyrkan. Det vill säga när pappan kommer med bruden och ger den till maken. För det tycker de att det påminner om försäljning av kvinnor. Ingen fan som vill köpa mig. Och det är bara för det. Hur vanligt är det i Sverige? Jag har aldrig varit på ett bröllop där det har hänt. Nej, inte så. Jag. Och jag säger så här, min man, han har jobbat i kyrkan, så han har varit med på väldigt många vigslar. Så som han sa, han har aldrig varit med om ett heller. Men om det ska vara så, då tycker jag att man ska förbjuda en vit brudklänning. Om inte bruden är oskuld. Ja. Aj. Det är många mörkblåa klänningar. Det är ju också liksom så är det inga, vad ska jag säga? Hyckleri, ja. Nej, det är så mycket konstigt. Det här är också konstigt, dumpen. 2015 skriver Sara, betalade Mats ett destruktivt barn för att utnyttja hennes redan sargade kropp sexuellt. I domen från 2016 står att läsa hur han inte får men 2 gånger tar sig frihet med ett barn som ingen vuxen får ta sig. Hon var 14 år vid bägge brottstillfällena. Han befinns skyldig även till sexualbrott mot en 13-åring. Alltså då går man i 6:an. Tingsrätten bedömer att straffet bör ligga på 4 månaders fängelse. Hovrätten tar upp fallet och reducerar till skyddstillsyn. Jag undrar hur många pedofiler det satt i den? Ja, skadeståndet då som han ska betala, det är 15 000 till den här 14-åringen och 10 till 13-åringen. Okej. Det var de värda. Apropå det här med brudförsäljning, så vet vi ju vad de är värda nu då. Ja, inte mycket. Nej. I februari 24 så blir han återigen aktuell. Och då är han med i ett våldsbrott, för då har han på nytt bestämt träff i sexuellt syfte med ett barn. Men de som dök upp på mötesplatsen var en våldsam gruppering och han åkte på stryk. Det gör det. Ja, häromdagen dök han upp igen då för att träffa ännu ett barn och han visar med all önskvärd tydlighet hur en stark sexuell drivkraft gentemot barn faktiskt är. Vi behöver lära oss hur farligt det är att utgå ifrån egna referensramar när vi bedömer andra människors farlighetsgrad. Och den här busschauffören som kallar sig Bobo på kvällarna,
får då en liten dejt med men Sara och till att Patrik. börja med har jag en bra grej. Munkpeppar finns det något som heter. Vad heter det? Munkpeppar. Jaha. Det är någonting som munkarna åt i klostren förr. Jaha. För att de inte skulle bli så påverkade och ha jobbigt med sin drift. Då åt de munkpeppar. Jag har ett bättre tips. Ja, Planned Parenthood-bussen utanför DLC. Men nu ska vi lyssna lite på Mats. Det här är Mats, pedofil. Hej! Du ska träffa ett litet barn. Du ska träffa ett litet barn. Ja, vi ska bara träffa... Du är dömd för detta redan. Ja, det är inte för det tror jag. Vad sa du? Inte för det? Jo, för 7 år sedan tror jag. Ja. Plus att jag har varit misshandlad för ett tag sedan här. Så. Du var det? Ja, jag har varit misshandlad av ett pojkgäng i Karlstad för att du är intresserad av barn. Nej, intresserad, men jag vet inte. Du har ju frågat det, om barnet gillar äldre män. Ja, de har ju sagt ja. Jag blir lurad hela tiden liksom. Och Vänta, backa bandet lite nu. Ja. Blir du lurad hela tiden? Nej, men utav pojkgängen vart jag lurad. Utav det blev du? Ja. Okej. Och sen kommer jag dit och så vart jag men de här barnen som du faktiskt har skickat snoppbilder till och det här barnet som du har förgripit dig på? Jag har inte förgripit mig på någon. Det har du visst. Du betalar 10 000. Ja, för de tänker så långt bort. Ja. Blev du inte lurad där då? Ja, jag vet inte. Du kände dig inte lurad där? Ja, då mådde jag inte så bra för då hade jag... Det förstår vi att det bara är inövat som du har lärt dig att säga för att det ska låta bra. Men det skiter vi fullständigt i. Ja, det förstår. Kände du dig inte lurad då? Du, det är inte bara åt Kristinehamnshållet de hålls. Nej, det är åt andra hållet med. Vi sitter mitt emellan där. Ja. Vi är nog inte förskonade här eller misstänker. Nej, misstänker att det inte är så. Men en ungdomsgård, den kommunala fritidsgården i Örebro. Alltså en flicka som kommer ut från toa tillsammans med en ung anställd man. Flickan gråter och säger att mannen har utsatt henne för något som nu misstänks vara ett grovt sexualbrott. Men trots det vill inte personalen att händelsen skulle polisanmälas enligt vittnen. Men ändå larmades polisen till slut. Nerikes Allehanda, wow, de börjar göra sitt jobb. De började granska fritidsgården. Ni har lite mer som ni har missat att granska, Nerikes. Men i alla fall, förvånansvärt många i personalen är släkt. 7 av de 31 anställda, både ordinarie och tillfälliga, var dömda för brott. Den misstänkte förövaren åtalades så sent som i januari för flera fall av misshandel av minderårig och barnfridsbrott. Nu är han efterlyst. Det här tycker jag är fantastiskt. Dessutom jobbade han under sommaren i en nära anhörigs namn. Va? Vad spelar det för roll? Han har utnyttjat ett barn. Ja. Om man sen kallar sig för Bobo eller Olle eller Bertil, det är helt jävla har de inte koll på vilka de anställer? Men de är ju släkt, det är ju inavel. Jag tänkte inte på det. Nej, det här är något så bedrövligt dåligt. Och den är kommunal och det är godkänt av kommunstyrelsen i Örebro. De tycker det här är bra. Ja, det är bra. Det är fint. Där har vi en snubbe som har flaggat lite. Han hade ett roligt namn, jag vet inte om det står med. Jo, han heter Dan Drakenholt. Han är 65 år. Han har flaggat. Jaha. Med en ukrainsk flagga som var trasig och som det var rött på. Så han fick besök av Försvarsmakten. Sen visade det sig, jag tyckte att jag skulle kunna flagga med en sån för att visa att det här är vad vi i Sverige bidrar till. Ja. Men det var inte därför han hade flaggat tydligen. Nej, han flaggade med sympati för Ukraina för att han tyckte vi skulle hjälpa dem mer. Jag hoppas att de sydde in han. Eller sydde om flaggan. Ja. Nej. Du, mer vindkraft som går i det är liksom hela tiden. Vindkraft. Det går åt skogen. Ja. Och sen har vi Northvolt. Ja. Vad har de gjort nu då? Ja. Det är bara problem med Northvolt. Han vdn där, han säljer sina aktier nu. Var det inte han som var sjukskriven? Ja, det var väl också då. Men nu säljer han är så frisk, han kan sälja nu i alla fall. Ja, det kan han göra. Och vad innebär det? Det innebär att den kommer att gå åt skogen. Ja. Och vilka är det som får betala? Ja, det är väl du och jag och våra medmänniskor här. Ja, för då har de ju sagt att det kommer... Räkningen kommer och den är saftig. Ja, absolut.
Så nu får vi börja odla hampa. Ja. En hektar hampa producerar 25% mer syre än 1 hektar skog. Och den garanterar en cellulosaförsörjning som är ungefär dubbelt så hög. Du kan skörda en gång i halvåret. Och genom att tillverka papper av hampa så skulle vi kunna spara miljontals hektar skog varje år. Man kan ha det i textil, byggnation, bilindustri med mera. Och biobränsle och allt. Du kan använda som biobränsle också. Och jag förstår inte varför det inte pushas mer för det här. Jo, det gör du visst det. Ja, det förstår jag. Klart jag förstår det. Men jag tycker det är synd. Det är väldigt dumt. Sen har vi Jens. Han har ju jämnt skägg. Han letar och han hittar. Ni som tror att allabolag.se visar om det finns brister i årsredovisningar, ni kan ju glömma det då, säger han. Här har vi 2 företag. Jan Greger Property Halmstad AB och Sport Promotion J. Greger AB. Det vänstra har fått det högra bolagets årsredovisning registrerad hos Bolagsverket, men ingen märker något. Han anmärkte på det här 17 maj. 20 augusti har ingen brytt sig. Sen undrar han, är det inte en bra idé om mjukvaran hindrar eller hjälper sina kunder att inte lämna in årsredovisningar som är helt felaktiga? En balansräkning ska balansera och tekniskt ska det vara omöjligt att registrera de här årsredovisningarna hos Bolagsverket. Och då säger någon i en kommentar att men problemet är väl att Bolagsverket godkänner både postade, skannad och pdf. Och svarar Jens, det komiska är att bilden avser en digitalt inlämnad årsredovisning. De skiter i det. Varför är jag ärlig? Jag vet inte. Du sover väl går om natten då? Ja, antagligen. Ja, och sen så ringer ett appbolag upp Jens. Chargefinder. Och han är betalande kund till de här också. Han blir anklagad för att ha snott laddstationsdata, vilket inte stämmer. Han passar på att fråga varför det anonyma svenska bolaget har verksamheten i en brevlåda i Delaware. Dit pengarna går. New Sweden! Ja, det är ett skatteparadis utan dess like. Ja, och sen så frågar han då den här kommentaren, om de anklagar dig för att ha snott, vad har de för bevis? De kan väl inte bara ringa och gissa? Ja, de hade sett mitt inlägg på LinkedIn där jag presenterar statistik på laddstationer med länk till ett Google Sheet och Nobil statistik. De var säkra på att det var omöjligt. Jaha. Men det var bra att de ringde, för jag hade många andra frågor, för han har försökt ta tag på dem i veckor. Jag tycker det är lite humor det här. Ja, det är det faktiskt. Ja. Och mjukvarubolagen, säger han om det här med redovisningsprogramvaror då. De behöver skärpa sig. Det här är en årsredovisning upprättad av ett företag i Closerly.io. Det är så många fel att det inte ens går att sammanfatta i ett inlägg. Men det är allt från summeringsfel till balansfel. Det måste vara pinsamt. Men då får han kontakt med dem. Okay. Och då svarar de att användaren kan välja att generera en korrekt rapport från bokföringen, men i vissa fall väljer dem att göra det manuellt eller ändra siffror som då kan bli felaktiga. Och när man skickar in så gör Bolagsverket en kontroll på alla siffror och då väljer de ut, eller de använder dem i fel, dem att antingen ta emot eller avvisa. Ho ska det vara. Så det är dem du ska vara på. Vi är bara kuvertet. Okay. Jag undrar om de vet, företagen, att de betalar för ett kuvert. Ja, det ska vara enkelt och lätt alltihopa det här, säger han. Men det borde väl vara bra att undvika att få med 1970 års jämförelsesiffror. Det är helt jävla sanslöst. Det går inte att tänka ens en gång. Jag bara säga hur det är. Sen är det ett företag här då som har lämnat in, och så står det att min revisionsberättelse har lämnats in med datum, och så står det Johanna, godkänd revisor. Och då skriver Jens, nej, du är inte godkänd revisor, du är styrelseordförande. Och årsredovisningen kryllar av fel. Kan man bara ha förnamnet? Ja, alltså det är ingen som tittar på sånt här. Nej. Det är ingen, det släpper igenom så mycket. Jättemarknad växer fram, jämförs med gas och olja. Ja, koldioxidborttag. Du vet de här, vi har ju pratat om det, ja. De här som suger ut koldioxid. Utsugare kallar vi dem, ja absolut. Och jag menar, hur kan det bli ens en marknad? De producerar ju ingenting överhuvudtaget. Nej, de gör som klimataktivisterna. De luras. Ja.
Älgarna demonstrerar. Älgarna har fått nog. Och det har lärarna fått också. Nu har alla i tjänst sagt upp sig. Herregud. Målsrydskolan utanför Borås. Alltså 5 rektorer på 2 år. Och de orkar inte. En vårdnadshavare som Boråstidningarna pratar med larmar föräldrarna om våld. Barn som bad föräldrarna stanna i klassrummen. Och elever som hetsar varann att leka på järnvägsspåret in till skolan. Det är ju, förlåt jag skrattar, men det är galet. Ja, det är galet. Det är alltså 2 lärare sa upp sig före sommaren. 2 sa upp sig under sommaren och den 5:e föräldraledig. Så de har ingen. Nej. Den nya ordinarie rektorn Therese Kostinger tillträdde i februari tidigare i år och hon är även rektor för den större skolan, Dannikeskolan. Och hon medger att hennes första månader varit ansträngda. Ja, det är så bedrövligt. Och så frågar de henne då, vad är din bild av skälet till att lärarna sagt upp sig? Jag kan inte svara för enskilda personer, men jag vet att anledningarna varierar. Det är 4 personer. Uttömmande svar. Det är 4 personer. Hon borde kunna svara vad var och en hade då. Nej. Och enligt den här fackkillen, Tommy Värme heter han till och med, så har 2 av lärarna sagt upp sig. De har ersatts med obehöriga lärare. Men det blir säkert jättebra då. Du vet. Och ändå är det så att det är svårt att få jobb som lärare. Oh ja, det är jättesvårt. Det här är så märkligt, det är så märkligt. Det är billigare än outbildade. Ja, det är väl så. Och det är väl kommunen som anställer lärare, va? Ja. Kommunerna är till för oss invånare och våra barn. Nej, det tror jag inte. Och de vill vårt bästa. Ja. Då har vi en till som vill vårt bästa. Det är Magda Andersson. Hon har minsann varit i USA nu och titta där på demokratiska konventet. Då var hon rätt ensam, för det skramlar ju bänkarna där. Ja. Men hon var där i varje fall. Och hon tycker att det absolut viktigaste hon kan komma på det är att de får en kvinnlig president i USA nu. Det är symboliskt viktigt. Men gode tid. Ja. Är det inte viktigare att få en bra president? Nej. Hon ska kvotera. Ja. Det tycker hon är fint, Magda. Det är så viktigt. Du var inte bra som statsminister heller. Nej. Fast du är kvinna. Hon är väldigt inspirerad av Harrys humor. Hon jobbar med humor mot Donald Trump. Ja, men om hon jobbar med humor för sitt folk. Nej, hon jobbar då vore mot det väl lite Donald annat. Trump. Hon är väldigt mycket för NATO. Aha. Ja, och hon beskriver henne som en nonsens och rak och tydlig. And the bus comes here and the bus goes there. Ja, hon är rak och tydlig. Plötsligt så finns det lite mer glädje där, förstår du. Hittar du kokain där också? Ja, jag vet inte riktigt. Eftersom du pratar om glädje, tänker jag. Nej. Harrys tal innebär starten för den faktiska valrörelsen. Om hon vinner presidentvalet, vad får det för betydelse? Det är otroligt viktigt att USAs president är någon som står upp, observera det här ordet, avskyr jag, regelbaserad världsordning. Det är så här, New World Order skulle man också kunna säga där då. Snarare än starkes rätt. Hon är varm anhängare av stark NATO och fortsatt stöd till Ukraina. Men det är inte tydligt hur Donald Trump skulle agera i de frågorna. Det är alltså regelbaserad världsordning. Alltså det ryker kommunism om det. Jag älskar hur dåligt det här är. Det är så jävla sjukt dåligt. Så det kan ju inte finnas, tänker man, någon som tror på det här. Och så vet man att men det gör ju det. Jo, det är klart det gör det. Här har vi en till minister, han dök upp här förut. Jag redan glömt vad han hette igen. Jakob Forssmed kom vi ju fram till. Men han säger det att nationella team ska förbättra psykiatrin. Du har en annan tanke om det. Ja, bort med karn. Bort med honom. Vi skulle må bättre direkt. Vi mår bättre psykiskt direkt. Ja. En annan man, han fick åka till sjukhuset med stickskador. Och då blir jag ju så här, kan det vara den här stickningen, tror du, som orsakar skadorna? Så kan det vara. Men det vet vi inte. Ner med kungahuset, står det med stora bokstäver. Man vet inte, stickorna kan ju ha gått långt. Ja. Man har inte en aning. Är faktiskt farliga. Ja, kan vara jättefarligt. Ja. Det kan inte börja så här också. Jo, det kan det. Det är helt klart, fast Agnes Wold tycker inte om det.
Agnes Wold tycker inte att man ska kunna säga att man är en kvinna och få avtjäna sitt Men kan han inte säga att han är oskyldig och slippa straffet? Det är ju lika begåvat. Ja, ungefär. En 40-årig man som har... Ja, vad hade han gjort? Han har skickat med narkotika via posten. Ja. Men han säger att han är en kvinna. Han känner sig nämligen som en kvinna. Jag känner mig som en miljonär. Ska vi inte shoppa? Ja. Sen kommer kronofogden och säger men jag är miljonär, jag känner mig sån. Jag identifierar mig som en miljonär, så det gör ingenting. Nej. Visst är det så? Ja. Men det var åtminstone bara knark. Ja. Här har vi i USA, där har vi en transgender pedofil som har utnyttjat sina barn. Sina 2 barn. Ja, sexuellt. Och han ska få avtjäna sitt straff på ett kvinnofängelse. 87 år fick han. Ja. 87 år på kvinnofängelse. Jag hoppas de riktiga kvinnorna ger han precis vad han tål. Ja. Ja, det är som vanligt har inte hänt någonting. Nej. Det är så långtråkigt. Jag är lite trött på politik, får jag lov att säga. Det är fort gjort att bli det. Ja, nej men nu börjar det bli tjatigt. Ja, och jag tror ju inte på hälften av det här. Jag tror ju att det är mycket som är bara hittepå. Hela världen är väckelsemöten. Ja, så vi frågar någonting som inte har med politik. Ja, det var ju fel sagt att säga att det inte har med politik att göra, för det har det ju definitivt med politik att göra. Vi undrar över det här med alla dessa UFO-rapporter. Sen kan det vara vad det är, men det vet vi inte. Men vi får undra om det. Vad har universum att säga om det här? Ja, vad finns det att berätta? Jag blandar färdigt. Ja, det tror jag. Du tror det? Kan nog ta ett par varv till. Kan jag? Du säger så. Ja, så att det inte blir dåligt gjort. Nu är det. Det är som när vi spelar kort, gubben och jag. När han blandar då får han alltid så väldigt bra kort. Jaså, med sån? Ja, så är det, förstår du. Vilken tur han har. Han har jättetur. Där. Nej, vet du vad? Jag tror du kan faktiskt lägga där kan du lägga. Och då syns hela kortleken. Och så vänder du upp in i bild så här. Ja då. Titt, vet du. Jaha. 10 i svärd. Frågan var, vad finns det att berätta? 2 stavar där. Prästinnan. Får jag flytta ner? Nej, men du får putta upp henne lite. Det blir jättebra. Så. 8 stavar. Kejsaren. Månen. Den passar ganska bra i frågan på något. Och 9 stavar. Kan man säga. Vad finns det att berätta om alla UFO-rapporter? Så sa du. Ja. Någon typ av kapitulation. De kommer att få ge sig med det här. Ja, så kan det också vara. Och här står han med jordklotet och det passar ju rätt så bra in då. Spanar ut mot nya horisonter. Aktivitet. Nya grejer. Nya planer. Prästinnan står ju för hemligheter. Då har vi 8 stavar där. Det handlar ju om, det är också aktivitet, meddelande, går fort. Hur tänker du? Jag tänker att de kommer att få ge sig. Det är så mycket som kommer att hända och vi har inte en aning om någonting. Våran jord är helt ny för oss egentligen. Massor med hemligheter, massor med händelser. Det kommer att ta som hand väldigt mycket av alliansen eller vad vi ska kalla dem. För det här är ett jävla skådespel alltihopa. Goda, kloka krafter. Ja, bra. För det här är ett jävla skådespel. En chimär. Ja, så kan man säga. En chimär. Jag brukar inte använda det så ofta, men jag köper direkt. Ja, jag kände att det var en chimär. Det var en chimär. Illusioner, en chimär. Ja.
Och vi börjar få målgång snart. Det är inte mycket tid kvar nu. Nej, det är det inte. Nej. Det säger ju inte så mycket om ufona i sig. Nej, det gör det faktiskt inte. Den där säger ju inte heller så mycket. Det kostar mycket pengar. Ja, det gör de. Solen är ju alltid positivt. Ja, det kan ju vara både pengar och barn och... Ja. Säg inte så himla mycket om UFOs egentligen någonting. Ja, om det inte är så att det kommer att gynna oss. Ja, eller om det inte är så att man tänker, det här är ju meddelanden, här är alltså liksom, ja, att vi kommer att få veta vad det handlar om. Och det är inte så långt kvar. Jag kommer att få, det är det vi upplever nu. Ja, det vi upplever, ja. I sinom tid får vi det faktiskt. Ja, det hoppas jag verkligen. När tiden är rätt. Avvägningen är rätt där. I rätt tid. Så då vänder en vändpunkt. Ja, men det kommer att fattas en liten bit. Så vad sa vi nu då om alla UFOn de rapporterar om? Vi ska nog inte tro på allt. Nej, det ska vi definitivt inte göra. Det är hemligt. Ja, det har varit det i alla fall. Men det är jättemycket som är bara hittepå. Ja. Han med lasern där på slutet av våran film där. Ja. Den tror jag var hittepå. Men det är lite roligt också. Vi måste få skoja. Jag tror ju i och för sig att det som folk ser, det finns där. Men vem det är som... Vem det är, det är en helt annan sak. Det är något helt annat. Håll med dig. Vilket fint avslutningskort. Är det du och jag som väljer att ställa oss utanför? Vi skiter i det här. Ja, så kan det faktiskt vara. Ja, för det där folk struntar i det. Ja. Ni håller på, vi struntar i det. Ja, och det där är ju en självvald utanförskap. En kortvarig dessutom. Törs vi ta ett till? Jag tycker nästan vi vill ha ett till. Ja, det slöjdas på någon form av lösning. Jag tycker han är så duktig för han har knutit varje rosett så här i ryggen själv. Det kanske är någon som har hjälpt honom med det. Ja, så titta och se. Ja. Men tro inte på varenda förklaring ni hör. Nej, jag tror att de finns där uppe. Vems de är och hur de kom dit, det är en helt annan sak. Så tänker jag. Som sagt, det är chimärer och det, Ja, det är mycket spännande. Ja, det är det. Det är faktiskt det. Ja. Sen är jag lite trött på att den 19 inte gav någonting. Nej. I alla fall inte synligt för oss. Ja, ja. Så är det. Ja. Tack för alla goda kommentarer och så får vi väl se om vi blir bortplockade eller om vi är kvar på YouTube idag också. Det vet vi aldrig. Nej, det har vi ingen aning om. Nej. Tack för oss. Tack för oss. Hej då. Hej.